blåsningen. Till höger om mig sitter en flicka som har gjort en väldigt stor succé under väldigt lång tid, som Kristina från Duvemåla. Hur länge har du sjungit den? Egentligen sedan 7 oktober 95, när vi började i Malmö. Det här att sjunga en roll så länge, finns det inte minsta risk att man tycker ikväll är det hopplöst att göra samma grej igen? Nej, jag tycker inte det. Inte än. Vissa kvällar kan det kännas tungt innan man går till jobbet sådär. Men det här är så pass en lång föreställning. Det är väldigt mycket som den här rollen har i sig. Så att man hinner inte bli less så fort. Det är Björn och Benny som har skrivit musikalen. Mm. Och det är kul att jobba med dem, kan jag tänka mig. Ja, det har varit jättespännande. De ändrar och bökar hela tiden. Ja, visst. Ja, du har goda vänner i Viken där. Och så har du andra vänner som drar dig med på någonting som heter NOS 3D-film. Var det så det hette? NOS 3D-film. Ja. Ja, det tycker jag vi kan titta på nu. Då gör vi det. Du ser lite grann nervös ut. Va? Ja. Nej, det går över snart. Ja, när vi tittar på det. Okay. Vi kör det nu. Sångerskan Helene Sjöholm är på Liseberg för att titta på premiärvisningen av ett helt nytt slags 3D-film. Hon är där med sin goda vän Titti Sjöblom, en av våra mullvadar i den här blåsningen. Mullvad nummer 2, det är Helens gamla kollega Erling Eliasson som också har följt med på den här världspremiären. Tillsammans sätter de sig väl till rätta i biofåtöljen, beredda att kasta sig in i ett tredimensionellt äventyr. Oj, jag har inte hunnit. Vad kul! Hej, hej. Jag måste ha mera ljus. Tack ska ni ha och hjärtligt välkomna hit till Liseberg. Detta som vi nu kommer att få se här då, det är alltså någonting som vi kallar för NOS 3D. Och det är en helt ny teknik som jag är väldigt glad att kunna presentera för er här för första gången i Sverige idag. Och det är NASA som ligger bakom detta ursprungligen. Den har en väldigt hög användarvänlighet så att alla som har normal syn, alla människor kan uppleva detta och förstå det här. Förutom barn, mindreåriga som inte, och djur då naturligtvis som inte har den utvecklade hjärnan ännu. För att kunna uppleva detta då så krävs egentligen bara de här glasögonen. Och ja, i övrigt så är det bara att luta sig tillbaka och njuta av en väldigt spännande upplevelse. Det vågar jag nog lova. Tack ska ni ha så länge. Jag återkommer om en stund. Tack. Hopp! Nu kör vi. Oh, wow! Liksom ingen skillnad. Men när jag tog av med dem under filmen, då var det alldeles suddigt för mig.
För det jag såg, det var ju för sig häftigt va? Det var liksom... Men det kom aldrig nära. Det gjorde det aldrig. En kort paus så går ni ut i foajén och så tar ni lite kaffe och lite gott att äta en liten stund. Så välkomna tillbaka om en stund och då blir det 30 minuter så att passa på att gå på toaletten och sådär också. Tack ska ni ha så länge. Jag missar någonting om jag förstås. Va? Det kommer ju mer än en halvtimme. Vad är det för, vad är det för något då? Ja, du förstår att alla skrek och hade fantastiskt och jag såg ingenting. Jag tror att jag har sagt att djur och små barn med outvecklad hjärna inte riktigt upp. Tjena Erling, hej. Hej. Hej på dig. Hej. Får också presentera mig, hej Helene heter jag. Hej, Stefan Larsson, hej. Jag har helt uppe på dricka här. Men vad då? Vad? Jag vet inte, jag känner inte. Jag vet precis vad känslan ska... Du får se på glasögonen. Om det kan vara något med dem eller om det är jag som... Kan det ha att göra med... Du är inte extremt närsynt. Du ser mig nu. Ja. Ja. Nej, jag har ett brytningsfel i och för sig. Vad såg du då? Jag såg ju liksom det här att man kom in typ nästan i en ström av saker och ting liksom. Men jag såg det bara där. Jag var inte inne själv. Jag såg det på... Det känns inte som du sitter mitt i någonting. Nej. Ibland kan det vara så att det kan underlätta om du försöker se, alltså inte duken utan genom duken, ja. Att du försöker inte koncentrera dig på att det är en filmvisning. Nej, utan precis. Bara att du är. Där, ja. Vi har haft några reaktioner från ett äldre par, inte idag utan en tidigare reaktion i staterna på en visning där, va. Men det visade sig att de hade nästan blundat hela tiden. Så de kom ut och klagade efteråt. Ja, det förstår jag. Ja. Vi gör ett försök till. Ja, visst. Och Erling, du hänger med in också. Jag ska gå runt och prata lite med folk här. Så kör vi strax igen. Vad kul. Finns det glasögon till Erling? Ja, det har vi där inne. Du ska ha hört. Folk skriker. Det var liksom... Så kom det till alla bara... Ja, det var jättedåligt. Vad såg du då? Alltså... Det var en fantastisk rymdresa. Och jag menar, man åkte som om man åkte genom lavaströmmar. Och kändes nästan som att man var inne i en kropp. Ja, träffade av meteoriter och sen var det ju hela, plötsligt hela himlavalvet. Och det såg inte du. Inte, du kunde inte liksom se himlavalvet. Det blir väl två som inte ser någonting nu då? Nej, men du skulle inte gå in med det. Det var inte så jag menar. Du kommer att se det här. Det kommer du göra, det tror jag. Det är jag som är med. Välkomna in igen i salongen. Mm. Spännande. Då ska vi se om vi kan reparera det här som aldrig har hänt förut. Jag inte vill ha dina glasögon.